Vi möter ett Italien, ett lag som har imponerat på mig under den här tiden vi har scoutat dem. De kanske inte har såna här stora stjärnor som de haft i ett tidigare slutspel, om man säger så. Men i mina ögon har man ett riktigt, riktigt starkt lag. Har en fin organisation, en bra organisation, en bra idé i såväl defensiv som offensiv. Och ett imponerande resultat senast här mot Belgien också. Så vi står för en tuff utmaning. En utmaning som vi ser fram emot. Allt är möjligt när det gäller fotboll. Som alltid så gäller det att hitta en bra balans i försvaret. Att vi inte öppnar upp oss, inte släpper till de ytorna som de söker. Man jobbar mycket med djupledsspel, så det är viktigt att vi har en bra kommunikation såklart med vår backlinje, men också att vi får press på deras spelare som vill peta in den bakom vår backlinje. Sen så är det såklart framförallt när vi vinner bollen att vi kan leverera bollen till våra yttrar och våra forwards, att vi inte blir av med den, utan att vi också kan få lite possession, att vi kommer ur deras press och får jobba lite uppe på deras planhalva också. Det är klart att det där tror jag är en stor nyckel för oss imorgon, att vi kommer ur deras första press där.